Sätra. Berisha, perfekt boll framåt. Pablo som är först på bollen, målvakten ute. Och han räddar. Och Pablo har dålig vinkel, men gör målen då. Det är 1-0 för Hammarby i den 34:e minuten. Pablo Pinones Alce. Ja, det är precis det här vi har pratat om hela tiden, det raka spelet. Det är klart att jag ska göra mycket fel här, men det är också oerhört bra av Hammarby. Sen är det synd om Garacha som en fin räddning, men det är också starkt att Pablo följer upp där. Mycket, mycket bra Hammarby-anfall och väldigt symptomatiskt med matchbilden har varit. Och klart rättvist, får jag ändå säga. Kunde minst sagt ha varit fler målsätter om chanser. Kvaliteten på chansen Hammarby haft också. Ja, Pablo har haft två tidigare. Det här var tredje gången gilt. Och Bergstrand blir lite glad och nöjd över det. Det kan man ju förstå. Det är han som är den ansvarige för det grönvita laget. Sen är det väldigt svårt att sätta liksom siffror på eller tankar på. Ska vakta. Exakt vad det är som, om det är Hammarby som har varit väldigt, väldigt bra i det här raka spelet som de spelar, eller om det är Syrianska som har varit för öppna. Kennedy Bakircioglu på vänstersidan. Petar en perfekt boll fram till Fure! Och det är 2-0! Vilken passning! Vilken passning av Kennedy Bakircioglu! En skar som en varm kniv igenom ett smörpaket. Lars Fure. En liten chip och det är 2-0. Inom loppet av en minut. Och det är återigen precis det sättet jag pratade om. Jonas stannar inte och spelar med bättre tempo. Först med den här bollen från Battan, sen är du inne på det här. Men kolla också vad som möjliggör den här passen med Kelly. Kolla Furet sätter fart han gör. Många skulle ha spelbara mellanytan istället. Men han tar fart precis här in i djupet som de har gjort hela den här första halvleken. Det är klart att återigen, Syrianska bjuder på ytor och de spelar också ett försvarsspel även här. Nosso ska ju snart falla och säkra den bakytan först och främst. Men Hammarby, utan att göra de här löpningarna, straffar man inte heller motståndarna. Det här är det bästa sättet Hammarby gör det avseendet här långt år. När Syrianska mötte Hammarby på hemmaplan i Södertälje i maj månad blev det 4-2 för de grönvita. Pablo Pinones gjorde mål. Fure gjorde mål. Och Kennedy gjorde mål. Han gjorde två. Och nu sköt ju Kennedy sin straff i stolpen. Vi kunde alltså i det här läget ha haft exakt samma målskyttning.